bra när hans GIF Sundsvall idag tog emot grönklädda Hammarby. Däremot så hade Sundfors direkt otur vid nästa moment. Peter Markstedt gjorde 1-0 via stolpen och Sundfors. Regerande svenska mästarlaget Hammarby är i starkt behov av poäng och det märktes i den första halvleken. Man var klart aggressivare än vad Sundsvall var. 2-0 till Hammarby kom genom finländaren Antti Poja. Ett misstag av Kalle Stålbäddare där för Poja som är en riktig måltjuv. Sundsvall avslutade halvleken bra och kom också tillbaka målmässigt när norrmannen Öyvind Svenning reducerade till 2-1. Bollen gick i mål via Hammarbybacken Jonas Stark. Hammarby fick sedan en kanonstart i den andra halvleken. 3-1 tillkom genom ett självmål. Kalle Stål olycksgubbe igen. Hammarby kontrollerade efter det här matchen. Vi fick se ett mål till och vilket mål det blev sen. Otagbart förstås för Fredrik Sundfors. Kennedy Bakircioglu med sitt 10:e allsvenska mål i år. Stockholmarna tog därmed 3 ytterst viktiga poäng i bottenstriden mot ett oinspirerat Sundsvall.